Ja, välkomna tillbaka till en ny runda med turistnötter. Nu har jag förflyttat mig till den marina miljön här i Bergen, närmare bestämt till akvariet. Och här på akvariet kan man komma i kontakt med havets alla märkliga varelser, som den här Gento-pingvinen. Den här tillgen här har den... Oj, ett litet... Titta, här är något helt unikt. Ett ägg som de har ruvat på. Det är väldigt sällan som de i den här miljön kan få till ett ägg överhuvudtaget. Ja, den är... Det blev äggtoddy av den här. Det är ägg det. Ja, vi bryter här. Jag ring till föreståndaren så får ersätta för... Ja, när man besöker akvariet i bergen, då ska man ta en extra titt på det här kontaktakvariet. Här finns det kryp från havets botten, det är kråkebollar och krabbor som man faktiskt kan, få kontakt. Vi ska se om vi kan få tag på en sån här liten landkrabba. Här finns en... Jag fick... Det blir ström i vattnet. Ja, nu har jag förflyttat mig till akvariets lite mer exotiska avdelning. Och här kan man finna krokodiler och ormar och sköldpaddor. Och vi ska ta ett sista bekantskap med en liten ättrig krabat här. Det är en liten geckoödla som är faktiskt rätt så aggressiv. Så man får vara försiktig så den inte biter dig. För om den har väl biter sig fast så då är den väldigt, väldigt aggressiv. Kanske bäst att du tar hand om den där så inte den... Den ska inte hålla på att bitas för dig. Vi skyndar härifrån nu. Ja, visst finns det många stora och farliga djur här på akvariet, men min favorit är den här lilla sköldpaddan. Den är bara ett halvt år gammal och den lever i sump... Vad är det? Nej, håll still! Nej, men ta en närbild här! Är du rädd för den lilla bebisen här? Den här sköldpaddan lever i... Kom närmare! Sumpmarkerna. Och den har... Karin, nej, inte nu. Jag filmar. Det är en orm i... Stäng av kameran. Ropa på föreståndaren. Jo, vad heter den orm som jag nu har runt armarna här? Fem bokstäver.